Den är ju av! Av? Ja, biljetten är av. Ja, det förstår jag inte. Ser du inte att en del av biljetten är borta? Finns inte mer. Väck och försvunnen. Ja, och vad gör det? Jag kan bara ta emot hela biljetten. Ja, men den är inte använd. Tror ni skulle få åka på den om den vore använd? Det förstår ni väl att jag inte menar. Det låter så på er. Jag menar bara att biten som fattas måste ha följt med den förra biljetten. Ni skulle ha sett till att den inte följde med. Det var ju ett misstag. Ja, men det får ni stå för själv. Men jag sa ju till konduktören. Titta, nu följer en bit med. Det gör inget, sa jag han. Vad han säger, det får han stå för. Men gäller inte samma regler på alla bussar då? Jag får bara ta emot hela biljetter. Hur kan andra konduktörer ta emot dem då? Det är en sak mellan er och spårvägsbolaget. Åh gud, sånt knas. Ja, jag har i alla fall mina instruktioner. Men vilket jävla översitteri! Att jag följer förordningarna! Hade ni bara en skitliten god vilja så skulle ni inte hålla på att fåna er så här. Ska ni med eller inte? Är det en medfödd snorkigheten eller har ni tränat länge på den? Ja, hit med en ny biljett eller så åker ni av. Ni borde, förbannade mig, börja i första förberedande för vanligt folkvett. Nu blir jag snart förbannad. Ja, men jag ska förstås vara glad som en lärka över att du jävlas med mig. Jag tar inte emot oförskämdheter ifrån dig. Men ja, jag ska väl buga och ta emot ja. Där nu åker ni ur. Men varför river ni inte biljetten istället för att föra sådant oväsen? Men det ligger ju mitt framför ögonen på dig. Ska man behöva stoppa in den i käften på dig? Du är blind som en sågbock. Nu håller ni käften. Men tänk att ni kan ju riva. Men jag har mina reglementen. Fan, sån demokrati!